Emma och Nisse, va, de säger att jag har en stalker, va? Så, och stalker, ja, det är i alla fall någon skummis, va? Och jag vet inte om det är en hona eller en hane, va, så jag kallar den för Kim, va? Och den följer efter mig och tycker att jag är dum, och då tycker jag att den är dum, va? Så, för att den är jätteläskig. För så fort jag sätter på fläkten här, va? Ja, titta här, så känner ni. Det luktar apa, liksom, va? Ja. Så fort jag sätter på fläkten och så fort jag kör, liksom, ja, då luktar jag apa. Så liksom, den här Kimma springer omkring och eldar sopor när jag är då. För liksom, ja, det är skitkonst, varför gör jag inte, för nu luktar det sopor, va? Ja, och så om jag kör upp där uppe, va, då kommer det lukta sopor där också. Ja, så det är ju det, liksom, skitkonstigt, liksom, va, som stalker, stulker, va? Vad gör man med dem?